Hej, välkomna till Quando Basta. Jag ska faktiskt öppna en kokbok snart som kommer förmodligen heta samma sak. Vi är fortfarande i liksom så här början av stadiet, så allting är inte helt satt och grejer. Men Quando Basta är nog vad vi har bestämt oss för, antar jag. Och idag ska vi laga en rätt som heter Calamaretta con Pomodoro, vilket är pasta och tomatsås egentligen. Kokboken kommer inte vara supertraditionell egentligen, för det kommer inte vara riktigt så här receptbaserat och med mått. Utan det är mer teknik och metoder hur du lagar mat. Och framförallt uppenbarligen italiensk mat då. Ni ska få mer lära er att laga mat på känsla och bli mer självsäkra i köket. Och inte ha så strukturerat exakt hur mycket av allting ni ska ha i. För det här är fortfarande matlagning och inte bakning. Och då är det, tycker jag själv i alla fall, det är viktigt att gå på känsla. Och också viktigt att lära sig av sina misstag när man lagar mat. För det är inte alltid misstagen är just det, ett misstag. Det kan faktiskt bli något positivt då, utav det i slutändan. Och man lär sig mer längs vägen. Så det här är faktiskt första avsnittet vi spelar in. Så jag antar välkomna till Quando Basta. Och ja, Oliver heter jag. Vi ska laga lite käk. Det första steget är finhacka en schalottenlök. Vilket kanske inte alla är helt bekväma med heller. Om du ska finhacka en lök, håll kvar stammen så att säga. För den kommer få hela löken att sitta ihop när du väl ska finhacka. Sen är det viktigt med en vass kniv, uppenbarligen. Annars är det väldigt svårt att få bra finhackad lök. Ska ni dra ett snitt igenom här. Och ett till där uppe. Och sen beror det på hur finhackat ni vill ha. Bara kör så här. Så följer med några bitar. Nu bara lägger dem åt sidan. Vi ska sätta på pannan. I med olivolja. Förmodligen mer än vad du har trott. En italiensk familj använder lika mycket olivolja på en vecka som en svensk gör på ett år. Och till den här rätten är det rätt viktigt att man använder helst en stainless steel, rostfritt stål. Jag tror att jag kommer köra på två klyftor, men det där också, det är helt upp till er. Ni får känna er fram. Det kanske tar någon gång när man lär sig sätta rätten hur ni gillar att ha det. Vissa vill inte ha så mycket schalottenlök eller vitlök. Ha inte det i då. Det är liksom, det är helt lugnt. Det är helt upp till er. Det här ska helst vara en rätt söt tomatsås. Det här tror jag också vissa gör lite fel när de typ lagar mat. Det är så stressigt. Men låt det ta sin tid. Det här ska liksom mjukna i, för du vill inte känna bitar av löken när du sen lägger i tomaten och har kokat den klart. För det kommer gå hyfsat snabbt. Det beror på hur mycket du gör. Men det där mängden vi gör idag kommer inte att ta så lång tid. Och jag älskar fänkålsfrön. Det är typ bland det bästa jag vet. Basilika och fänkålsfrön. Så då har vi i det här också så att det värms upp. Och aromerna från oljan från fänkålsfröna släpper ner i olivoljan också. Och jag brukar alltid gilla att salta löken så att det tar smak med allting annat. Börja med lite, ha i mer sen om du vill ha mer. Det är betydligt mycket svårare att ta bort än att ta i. Vi kanske till och med behöver mer olivolja i sen, men vi kör i det sen. Vattnet kokar, det kan vi köra ha salt i. Låt det här få kärlek, löken i pannan. Jag skulle säga att du helst vill ha den där i alla fall runt 15 minuter kanske. Det här är någonting jag är uppvuxen med. Finns att köpa på loppmarknaden i Italien skulle jag nog säga. Det finns säkert på andra ställen också. Det var bara det jag kommer ihåg att jag minns att det köptes på när jag var liten. Jag skulle också säga generellt, när du river parmesanost, pecorino, använd gärna helst de här så det blir som sand. Kom närmare så du får se hålen här. Det här blir liksom lite som sandsmulor. Väldigt fint när du river det. Och det är helst det du vill ha på pastan. Du kommer inte behöva allting. Hur ni vill ha tomaterna. Antingen kan ni ha i dem hela så här. Eller så kan ni smasha upp dem lite. Det är gott med lite liksom chunks. Med lite tomatkött. Så att säga. Vilka tomater du väljer är baserat på vilken tomatsås du gör. Så skulle du göra en snabbare tomatsås skulle jag rekommendera att ha hela skalade tomater. När du väl kan dra bort så att du ser botten av pannan och det inte åker, såsen inte åker tillbaka direkt, då är den klar. Där har jag kockar i köket också. Det låter som 17. Så du är egentligen värme i någonting du alltid ska reglera typ när du lagar mat generellt. Som upp och ner.
öka, sänk beroende till vad du behöver. Det handlar ju mer om känsla där också egentligen. På restaurangen så har vi burrata på toppen. Den är skitgod att käka som den är utan burrata med bara parmesan på. Eller om du vill skita i parmesanen också får du självklart göra det. Det är helt upp till dig. Det är också väldigt gott att ha på någonting som heter stracciatella, vilket är innehållet i burratan som ligger här inne när du öppnar upp den. Det är liksom krämigheten här inne. Nu kommer nära. Så det som är i själva liksom det som är i. Det är supersvårt att hitta stracciatella generellt i matbutiker i Sverige. Sverige har ett bra utbud på, och det har blivit mycket bättre, men det är vissa saker du inte kommer hitta. Färsk lagerblad har jag aldrig hittat. Flytande buljong, förstår jag inte varför det inte säljs. Det tycker jag är helt sinnessjukt. Stracciatella är svårt att hitta. Riktigt bra tortellini, omöjligt, mer eller mindre. Det är också en sak som borde ha kommit, tycker man nu när det är 2023 och alla är ändå extremt matintresserade idag generellt. För att göra stracciatella med den här burratan kör vi burratan i en skål. Kör lite varmt vatten, ta typ en gaffel. Och sen är det egentligen bara smasha sönder. Det är stracciatella. Det är superenkelt. Kanske behövs lite mer salt. Nu smakar man behövs mer salt. Det här är vår fotograf. Vill du säga hej? Tycker du det? Okej, jag håller lite med. Okej. Så brukar jag göra hemma, för du kokar alltid för mycket pasta. Det är lite svårare att göra med spaghetti. Men häll upp en portion i en tallrik och så gör du så här istället, så kokar du ändå för mycket. Det är typ ungefär så det alltid blir. Gå i med basilikan här. Det finns aldrig för mycket basilika. Basilika är det bästa som finns. Och du vill helst också köra i basilikan sista typ 15 minuter när du lagar mat. På restaurangen så ber jag faktiskt de är i basilikan typ samtidigt som de är i pastan. För att basilikan ska vara en del av, som ett liksom komponent i rätten, inte bara som en smaksättare. Och jag hackar inte det här eller någonting, utan jag vill ha det i det helt. Och den här pastan kommer vi koka tills den är perfekt. För du vill inte avsluta den så mycket såsen. Det är bara lägga i, blanda runt och det är klart. Och jag kommer förmodligen skratta sönder hela mig. Som det har så få ingredienser i, så självklart blir det så, ju högre kvalitet du köper på grejerna, desto godare kommer det ju bli. Så. Får vi se mer. Och här vill du leta efter en lite ljusare färg. Så kör lite åt taget tills du hittar rätt färg på tomatsåsen. Och nu har jag skurit ner hela mig. Alltså exakt hela mig. Calamarata con pomodoro, stracciatella, alltså pasta, tomatsås och stracciatella. Det är inte så mycket svårare än så. Söt tomatsås, hyfsat enkel att göra. Du måste bara sätta tekniken och metoderna. Jag vill smaka det, antar jag. Jag tycker ni ska komma in och smaka också.